Så där, då är jag på jobbet, precis parkerat utanför. Och nu är jag på jobbet. Och ska jobba. Skönt som bara den, taggad som bara den. Förutom att jag var uppe rätt sent och hämtade, körde runt kompisar som var på och drack. Men nu har jag inte jobbat på 2 veckor och det känns skönt att börja jobba igen. Och komma igång och känna efter med fötterna, stackar lederna. För lederna känns också bättre redan nu. Även om det kanske bara försvunnit, kanske är vi 200 gram från mig. Så är det fortfarande skönare. Jag ska skriva här inne i parkeringen. Men ja, vi hörs snart. Tjo! Tjena, nu är jag ute på Resarö, Vaxholm typ. Då står det Ica Resarö här, vad jag typ köpt. Jag glömde matlådor då. Jag har ju mat här, men jag hade en kycklingfilé och ris hemma. Men jag glömde packa det i morse för att jag var lite trött. Så nu blev det en pasta och skinka sallad. Det kanske inte är så bra, men jag kommer stå mig ganska länge på det här. Kunde jag käka den där kycklingen jag har kvar och riset ikväll. Så borde det ändå bli helt okej. Så får jag stå mig på det. Så jag ska gå ut och gå igång. I alla fall en halvtimme i tanken. Och nu när jag säger att jag kommer gå, då menar jag det. Även om jag är trött så kommer jag försöka tinga mig ut med en halvtimme i alla fall. Jag måste börja röra på mig mer och mer. Och på måndag kommer jag börja gå ut och gå, eller det, börja med maten, strikt diet. Bättre i alla fall. Det är strikt, det kommer vara bättre, striktare. Det kommer vara mer fokus på det, kommer vara mer 100%igt. Och jag kommer börja träna mer. Och det kommer komma ut på onsdag för er. Så det kommer vara onsdag idag nu när ni kollar. Så jag hoppas att ni har en riktigt... Nej, inte nu när ni kollar. Det här kommer inte ut på måndag. Eller nej, det kommer ut... Det är jättejobbigt. Det kommer på tisdag. Shit vad det här är mindfuck för mig, för jag är 3 dagar före. Whatever. På onsdag kommer jag komma ut för er, även om det är tisdag eller onsdag idag. Så kommer jag börja strikta det. Så det vi striktar imorgon för mig. Alltså blir det på botar det blir. Ja, något sånt där. Ah, ja. Så är det i alla fall. Ni märker vilken dag det är. Nu är jag jätte... Såhär, ni borde ta bort det egentligen. Men jag kommer att köra... Det kommer kvar det. Men yes. Nu ska jag försöka i det här snabbt. Innan... Sen ska jag åka till sista stoppet på rutten. Och sen får vi se hur länge jag jobbar till. Om jag åker hem tidigare eller inte. Men ha en... Jag kan inte säga hej då nu. Vi syns snart i alla fall. Ciao! Sådär, nu slutar jag. Det blåser som bara den. Det är lite så halvstormigt, men det är lite såhär... skönt, för solen brassar på ganska bra. Men nu kommer det en massa moln, så att solen kommer inte vara så framme så länge till. Vilket är tråkigt. Det var faktiskt en ganska skön arbetsdag. Nej, men det är helt... Ja, kanske, vänner. Jag skulle lämna bilen hos farsan. Och om jag har hunnit gjort det sen innan det börjar regna, så kommer jag gå ut och gå. Så går jag tills det regnar, eller så går jag minst en halvtimme i alla fall. Eller går en halvtimme ska jag göra. Men om det börjar regna så får jag gå tillbaka till, för de säger. Så det är väl det som är det jobbiga bara. Om det skulle regna skit. Men nu är jag i alla fall på väg hem, vilket är skönt. Jobbade över kanske en halvtimme blir det ungefär. Så det blir lite deg. Fick jag på att jag kunde jobba över hur länge som helst egentligen idag. Som hade så mycket. På mer tid än så det hade blivit gött med cash. Men jag ska ta en bild med polare då, tycker jag. Min Instagrams. För idag tänker jag ta min 100:e inlägg på Facebook, på Instagram. Vilket är jävligt coolt ändå. 100 inlägg. Alltså, nu kanske folk säger, ja men du kan ju spamma inlägg så går det bara så fort. Men jag har ju tagit, jag har gjort det en gång typ. Och sökt massa sånt. Och jag känner ändå att det är dags liksom. Men nu hoppar jag in i bilen och så drar jag till farsan och byter bil. Sen sätter jag bilen på polarna när de vaknar enkelt och går ut och går. Men här är fint väder och där borta är det sämre väder. Men vi hörs och syns snart. Jag har precis kommit från farsan och hämtat bilen. Mammas bil. Om man kollar ut här så har ni sett det regnat lite. Nyss var det värsta snöregnet och det kommer massor. Men lägger det så det går ut igår. Mamma ville bjuda mig på Golden Cave här i Kungsängen. Det är en restaurang. Eller bara en fina restaurang. Som inte är så fin. Det är typ ett vanligt hak i Stockholm typ.
Så vi kommer gå in där och käka. Och så kommer vi se er efter det här vad ni har käkat där också. Och blir det fint väder efter det så kommer jag att gå. Om det inte blir det får vi komma på något redan kring inomhus. Jag ska göra armhävningar idag tänkte jag oss. Och plankan. Så yes. Plankan kommer gå jättedåligt. Så jag säger vad det är jättedåligt på. Men ja. Skönt att bli klar med i alla fall jobba igen. Vilket är jävligt nice. Så hoppas bara att jag kommer jobba imorgon. Fast jag vill göra en ganska rolig grej imorgon. Jag vill så ni kommer få se imorgon. Om jag gör det. Jag vill inte säga att jag kommer göra det. För jag är inte säkert att jag kommer göra det. You see what I mean? Men ja, men jag planerar grejer i alla fall. Jag ska försöka vara mer aktiv med olika saker att hitta på mig också. Så att ni får liksom utflykter. Hitta på och träna massa olika träningar. Så att ni får se. Och allt möjligt. Så, yes. Nu ska jag på duscha och sen ska jag ner till Golden Cave. Så vi ses snart. Ciao! Så där, nu sitter vi på Golden Cave och ska käka snart och vänta på maten. Och hur mår mamma idag? Alltid bra. Alltid bra. Nettan? Hon vill inte vara med idag. Hur mår mamma? Lite syrebrist va? Lite syrebrist. Mamma är trött som vanligt? Nej, det är inte. Jag bara hungrig. Nej. Mamma ska hem och sova middag sen, men hon går bara inte säga det på kameran. Men ja, vänta på maten och sen så ska vi käka och ni får se det som vanligt och sen så blir det ett betygssättning efteråt. Nu har jag käkat åt mamma och vi ska betygsätta maten eftersom vi inte kan göra det för mamma känner någon som jobbar där. Så vad ger mamma sin maträtt? Det var bra. Ja, vad är det för 0 till 10? Ja, 8. 8 av 10. Nettan, vad tycker du? Vad vill du göra in? Jag var inte speciellt hungrig så vi blir väl 7 då. 7 av 10. Min sista sallad eftersom det kommer vara den sista jag käkar innan med kolhydrater eller så. Så här mumsiga grejer på ett tag. Så det ger den faktiskt 10 av 10. Den var väldigt god faktiskt. Och cesarösting smakade inte mycket cesarösting. Jag tog inte allt heller. Så att... Men det är nice. Så det är 10 av 10. Bra och betyg då. Och så tog jag en pommes frites på mig. Och så tog jag en pommes frites med moster. Jag var tvungen. Okej. Okay. Tog en pommes frites. Don't judge me. Men ja, nu ska min moster gå upp och inspektera så att det är rent. Hon ville se det med egna ögon. Eller hur? Ja. Ja. Men nu ska vi upp i alla fall. Och sen så får ni inspektera. Vi kan filma det också. Hon ger mig 6 av 10. Nej, 5 av 10. 5 av 10. Men hon ska komma upp här och hjälpa mig. Det är nästan som pratar. Så är det? Nästan som pratar. Min moster har jobbat hela sitt liv med att städa. Med hennes mamma och med min mamma. Så hon är grym på det. Men 5 av 10 är helt godkänt. 5 av 10. För att vara med i alla fall. Och det här är sista gången jag kommer göra det här ever, så att ja, nu kör vi. Hej, jag skulle vilja att få maxmål. Vilka är de två? Nej, bara hamburgarna. Bara hamburgarna? Ja, men jag menar jag smack, ja, jag missade det, ja. Någonting annat? Är det bra så? Sista gången jag någonsin kommer beställa från Max, Donken. Kan inte säga att jag tänkte Chicken, för det är... Tack att testa. I alla fall härifrån. Så nu ska vi köra. Tack att man. Tack. Tack så mycket. Så där. Och sista gången jag inlandade, om ni tänker ni, ska du käka där? Och då svarar jag, nej det ska jag inte. Det är till en bild som har kommit ut på Instagram som ni kommer se när ni ser det här. Och ja, det känns skönt att säga hejdå till saker och ting. Idag så är jag hejdå till mitt community som jag byggde upp. Eller som startade typ.
saker för länge och håller kvar i saker för länge utan att inse när det är dags att gå vidare. Vilket faktiskt är skönt, att det jag gör nu är att jag går vidare från det ohälsosamma livet. Går faktiskt vidare i livet, vilket är jävligt awesome. Så ja. Det här är lite metaforiskt där. Det är lite... Men jag känner bara att jag känner att det går framåt, så att livet har nya framsteg, och jag hoppas ni har det riktigt awesome där ute. Och det här är kvällens endstopp. Jag tänkte filma när vi gör värsta grejen, jag tänkte göra hemma hos Dennis idag, men nej, det slutar bra här. Tänk bara på det att det här är även liksom sånt som händer, saker som händer, dåliga saker, bra saker. Nu sitter jag och kör med en kamera i handen, så det ska ni inte göra, men fokusera, jag ber om ursäkt för det. Hashtag RIP. Men ja, tänk bara på att allt som har en, allt som är dåligt som börjar har även ett slut. Men även allt bra som börjar måste få ett slut, för annars kan du inte gå tillbaka och se hur bra det var. Typ. Eller ja, men ungefär. Ibland kan man ju hålla på med det länge. Men allting är inte oändligt. Så yes. Ha en bra kväll allihopa, och dag blir det väl, eftersom ni kollar mitt dagen. Så hoppas att ni har det riktigt jävla grymt. Tja!